Sommarmeditation. Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt till rätta. Blunda. Slappna av i ditt ansikte. Släta ut pannan. Och börja nu att fokusera på dina andetag. Andas in och ut genom näsan med stängd mun. Börja mjukt och långsamt. Känner andetagen som en liten sommarvind svepa in och ut ur din kropp. Fyller på med luft när du andas in, expanderar genom hela bröstet. Och när du andas ut så hjälper du mjukt till genom att låta kraften ifrån magen sakta pressa ut luften. Magen den drar sig lite inåt och bakåt. När det är dags att andas in igen släpper du efter och låter magen göra en naturlig rörelse utåt. Uppåt. Tillåt dig att nu landa i din medvetna andning. Här och nu, sakta, i den vackra sommartiden, lägger du all din uppmärksamhet på dig, din livstid, din livskraft. Känn hur dina andetag får dig att slappna av mer och mer. Lugnande, stärkande, balanserande andetag. Som sakta får dig att släppa taget om oro och stress, spänningar och istället öppnar upp för inre kraft och harmoni. Lägg allt ditt fokus på den här stunden som är precis just nu. Uppmärksamma ljuden runt om dig. Sommarens ljud. Måsarnas sång, kluckande ljud från sjöar och hav, dansande träd, doftande gräs, huden som blir varm i solens sken. Sommaren riktigt omfamnar dig med värme och naturens kärlek. Andas lugnt och tillåt dig själv fullkomlig vila i stunden här och nu. Sommar och sol. Tid för reflektion. Tid för inre och yttre vila. Sommartid, fulla blomster, naturen dansar och är i fullt liv här och nu. Dagarna är ljusa och längre och naturen bjuder på mirakel och vackra vyer. Morgonstund med soluppgång. Aftonro med solnedgång. Ett glittrande hav. Blå himmel. Små vita moln. Och fåglar som flyger. Tillåt dig att vara i en meditativ kraft. I alla dina sommarstunder i sommar.
absorbera ljuset, värmen och kraften i varje andetag inåt. Och när du andas ut så manifesterar du den ljuvliga sommartidens vila och ro. Underbart kan vara kort, men vara en evighet. Så oavsett var du befinner dig precis just nu, uppmärksamma din livskraft. Lägg nu händerna på ovansidan av ditt bröst, nära ditt hjärta. Blunda och fortsätt att andas medan du känner den vackra rytmen i hjärtats slag. Säg tack till ditt hjärta för att det slår för dig. Kärlekens kraftfulla livsslag. Ditt hjärta som representerar livets magi. Och räknar varje liten sekund av ditt liv. Livets inre räknekraft. Känn att du fyller dig själv med känslan av kärlek. Älska dig själv. Omfamna dig själv. Med solens kraft. I månens sken. Vid havet, på jorden, i naturen. Tillåt alla naturens element att stärka dig denna sommar. Gå barfota på en liten skön gräsmatta. Vandra barfota längs strandkanten. Befria dig och din kropp och njut av dofterna i sommarens sköna barm. Tillåt dig att dansa fritt och röra dig i glädje. Och känn balansen mellan den meditativa vilan och den aktiva rörelseglädjen. Flytta dina händer lite längre ner på magen. Magen som representerar kraften av chi, urkraften där i våran kropps center. Visualisera nu att du andas in sommarens magi från topp till tå. Andas ut och manifestera total kärlek till och för dig själv. Andas in din egen omtanke. Andas ut och manifestera att den här sommaren ska du göra allt för din kraft, lycka och energi. Andas in och känn att du fyller dig med ett inre leende. Andas ut och känn att det där leendet returneras till dig, från dig själv och till dig själv. Andas in och känn hur du laddar upp dig själv med ny kraft och energi. Andas ut och manifestera att sommarens ljus och värme ska ladda dig in för kommande höst och vinter. Fortsätt att andas lugnt och stilla. Och föreställ dig att du står längst nere vid det vackraste hav som du någonsin har sett. Du är helt ensam på stranden och det är soluppgång. Du tittar ner på dina barfötta fötter och känner hur den svala morgonsanden smeker din hud. Du tittar ut över havet, dagen som gryr. Ställer dig brett isär med fötterna och sträcker ut dina armar rakt i sidan
i den lilla yogapositionen som jag kallar för stjärnans position. Din blick, den vilar rakt fram emellan himmel och hav. Du känner dig stark, full av mod, kraft, och precis i den här sekunden så befriar du dig från allt som tidigare har begränsat dig. Du känner att här och nu finns det inget eller ingen som kan påverka dig, ta din kraft. För här och nu har du bestämt dig. Just nu, framåt, denna sommar, ska du lägga grunden för resten av ditt liv. Här och nu ska du våga drömma nya drömmar, ge kraft åt nya målbilder, visioner. Den här sommaren ska bli din egen livsportal. Föreställ dig att du sakta kliver ihop med fötterna igen och börjar att vandra längst med stranden. Du andas och låter blicken vandra uppåt och ser måsarna som flyger förbi och hälsar på dig. Som en liten hälsning att du också ska breda ut dina kraftfulla livsvingar och våga vandra, flyga. Våga vara du. Du är född att vara stark, kraftfull, obegränsad och få all den kraft och energi som just du behöver för att bemästra, fullborda ditt liv och bli den som du är menad att vara. Du vandrar längs med stranden och längst där borta på andra sidan så ser du ett barn komma dig till möte. Det här är du själv i den ålder som du väljer att möta dig just här och nu idag. Du själv i barnets ålder är på väg till ett möte med dig som du är här och nu idag. Ni närmar er varann, och när du nu möter ditt barn i den ålder som du är idag så sätter du dig ner på huk, tittar in i dina egna ögon som de var där och då, sträcker ut dina armar, möter barnets blick med fullkomlig kärlek. Du drar in dig själv i din egen famn och förenas med dig som du var där och då. Fundera lite på vad skulle du vilja säga till det lilla barnet som du möter idag. Ni sätter er ner tillsammans i skräddarställning, hand i hand, och tittar på varandra med ett kärleksfullt leende. Sen tittar ni ut över havet och nu kommer solnedgången sakta, sakta till er båda. Ni tittar på varandra igen. Och från öga till öga, från hjärta till hjärta så strålar kärlekens energi. Ni busar till det lite och lägger handen på varandras bröstkorg och hjärta. Känner hjärtslagen slå och ler kärleksfullt och läkande till varandra. Ni lägger er ner i sanden och ser hur den vackra solnedgången sakta ger plats för kvällen och natten. Himlen förvandlas till en stjärnklar natt och fullmånen står rakt över er. Hand i hand med dig själv. Hand i hand med kärlekens kraft.
svalkande vågor, brusande hav. Ni tittar upp och ser alla glittrande stjärnor och bestämmer att här och nu så tänder ni tillsammans en helt ny stjärna. För dig, för er, för den du har varit, för den du är nu, för den du komma skall att bli. Stjärnan glittrar och tindrar, och kom ihåg att här och nu så har du tänt ditt inre ljus. Låt den här stjärnan representera hoppet, det tindrande kraften, din glänsande livskraft. Ge stjärnan ett namn. Det här är din inre ledstjärna, som du alltid kan lyfta blicken mot och se reflektionen av din glans, din livskraft. Ni blundar och somnar till lite lätt. Du är tillbaka här och nu, där du är, i sommardagen eller kvällen. Du andas lugnt in och ut genom näsan. Sommartid. Sommar och sol. Kväll och aftonsol. Var närvarande i din sommar. Andas lugnt och lägg grunden för din nya kraft och livsenergi. Andas in och dra dina axlar lite uppåt så du känner att du mjukar igång och vänder tillbaka hit här och nu. Och när du andas ut så sänker du axlarna, och det här gör vi en gång till. Andas in och dra dina axlar lite lättåt uppåt. När du andas ut så sänker du dem tillbaka ner. Nu rullar vi axlarna framåt, uppåt, andas in. För att sen rulla dem tillbaka när du andas ut. Och sista gången, andas in. Rulla dina axlar framåt, uppåt och bakåt nu när du andas ut. Placera händerna framför ditt bröst. Handflata mot handflata. När du andas in så lättar du lite på trycket mellan dina händer. Och när du andas ut så trycker du till kraftfullt och kärleksfullt. Andas in för att lätta upp och expandera kraften. Och när du andas ut så trycker du till med kärlek och kraft. Tänk att du andas in din nya kraft och energi. När du andas ut så trycker du till och känner kärleken från topp till tå. En sista gång andas in för din tid, din kraft. Och när du andas ut, manifestera värme, energi och säg namaste. Och lägg tillbaka armarna ner och bara slappna av. Andas lugnt, mjukt och stilla. Jag önskar dig en underbar fortsättning på din sommar. Upprepa den här sommarmeditationen lite då och då. Helst utomhus, både sommarmorgon som sommarkväll. Tack för att du har lyssnat. Namaste från din wellnessguide, Anette Lefteroff.